Är ni sugna på att komma in? Ja. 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 Gud vad stort och rent och fräscht. Ja, där kan man ställa lite skor och grejer. Och taken är liksom släta och vita. Ska vi gå in och kolla köket? Ja. Ja. Åh, men herregud! Titta! Åh, jag har ett kök! Vi ska baka! Gillar ni teknik? Ja. Mm. Kolla här, ska du, nu ska du få se på något kök. Kolla här. Där, så sätter man på det. Åh. Så står det så här, tillagningshjälp, det tar vi, eller ja. Så går ni igång. Och så stänger ni av sig själv när ni är klar. Ja, men underbart. Det är helt grymt det. Nej. Ja, det är säkert. Så är det. Kolla! En egen kristallkrona. Ja. Och här kan du sitta och pyssla. Förr ramlar jag bara ihop hela tiden på skrivbordet. Titta! Max, har du sett? Vad är det på tapeterna? Stolar. Ja, stolar. Max och Michelle, ska vi gå och titta på ett till rum? Ja. Mammas och pappas. Så, ska vi gå in och titta? Oh, shit! Åh, oh, gud vad fin! Åh, oh, titta, garderob, riktiga garderober! Det är helt underbart. Det är helt galet. Det kunde inte bli mer rätt. Så känns det. Vilket fint fönster. Ja, visst är det? Gud vad visst är det fint? Ja. Ja, ett fönster. Ja. Michelle, vi har bubbelvatten i kranen. Hallå! Det är helt galet. Vilket gäng. Det här är helt otroligt. Så himla fint. Änglar finns tydligen. Och Pontus. Du har fixat allt, eller hur? Nej. Ja, men det här är helt fint. Det är så himla fint. Åh, vad bra. Jag känner mig som en ny Jennifer idag. Det är det här man på något vis har liksom kämpat för. Man vill ha huset klart just för, framförallt för barnens skull. Alltså egentligen skulle jag vilja säga så här, nej, man blir inte lycklig av en massa fina saker. Det är inte det handlar om. Men man blir lycklig av att faktiskt kunna ha ett normalt vardagsliv. Det släpper. Det är helt underbart. Jag tänker på änglar. Det är vad jag tänker på. Ja.